Och så är det Sören Riks och nu har han gjort 3 mål. Inlägget är perfekt. Och då får IFK Göteborg en perfekt start även på den andra halvleken. Vi har spelat 5 minuter av den andra halvleken. När vi noterar Sören Riks för 3:e målet och då tar mig tusan att skjortorna har åkt av igen.